to try to cover. Okay. Thank you.
sempre Ja, det är live. Jag såg Lukas. Det är live, det skiljer sig. Någon ska göra dem. Tumma. William. Kom. Du ska göra det med vilken tumma. Vet man. Taggen, en blå tröja. Jag känner mig. Känn bara. Han var för kall. Han var för kall. Han hade ingen kontroll. Han bara... Fett, det bara hängde ner. Just det, de här fan. Fuck. Alla vuxna streamar. Youtube. Många är som tittar. Åtta. De hör oss. Hello, I am the manager of Apupukakas. No. Han är bekänna på Instagram. Måste man följa honom? Jag kan inte. Marcus 3 months.
Det var tid, det är 10 personer. Det är livestream. 11 personer kvar. Hej bro. Han står så här. Surar du singel? Kolla, när jag surar då ställer jag mig så här. Han står så här. Kom igen. Under bollen, han står liksom helt han står konstigt. Kolla. Jag surar så. Kolla. Kolla hur han står med benen. Efter då. Alltså. Om de skriver i så fall. Vad tror du? Han kommer att klippa bort det där. Men det är ju live. Alltså, så är det inte så. Vissa har inga pengar. Det är bra. Jag har gjort det. Han är dåligt sin tål. Det är bättre. Det är som han lägger i tummet. Det är bättre att han har lägger där. Det här kommer ut på Instagram. Han är ju känd på Instagram. Ja. Thank you.
8. 7. 7. Ai ai ai. Vedi come tu ti dai. Han står så här, det är bara att trycka ner på den. Kolla han står mellan bara. Han ställer upp sig till en backa. Han är så ansvarig på den. Nej, han står på riktigt så här. Han blir det bättre. Han står så. Alltså han står inte så här. Men om man slår så här, fan, det kommer inte ihåg hur man slår. Om man slår ett klart slag. Det är inte på vad man kan. Det finns ju jättesmå omkretsar här som har ändå. Det bliver nødt til at ligge i gang med at løbe.
samt globale sund, en værdsætning af Mathias, Hvor og Fælles, og Solas Rand, mod Victor Skov, Elmer og Rønderslev. Det er der, der er i bane 2. Okay, der er 14 personer, der sidder og ser. Hvad er det gået med dig? Jeg kan ikke sige. Jeg er mix-spiller. Hvorfor er der nogle nemmere til? Vi går. Wow. Ja. Gør det igen. Thank you.
Vill du bara sitta? Yeah, verkligen, säger du. Bye.
Thank you.
Instagram. Kasper Pettersson på Instagram. Følg Isam Ali til her på Instagram. Hallo, shabrikop.